Det är skönt. Die erbij kunnen komen staan. Deze idee van Bernhard erbij. Och diskutera och lära sig nya saker. Och platsen hoppas vi ska kunna vara färdig i oktober. Precis i tid för att då också skydda mot höstrusket. Och att få en första positiv upplevelse med sig från ett besök. Jag kan lova att alla som är här idag kommer få varsin glass sen efter prinsessan Estelles sagostig. Ja! Då ska vi se, vad har vi för glass nummer två här sen? Blåbärsglass. Blåbärsglass. Det är nästan så att det är någon som har varit framme vid glassfrysen och fuskkollat här. För det var ju någon som ropade blåbär här innan också då. Men det kanske är någon som har varit på 31-ans förut, ja. Den tredje glassen, vad har vi här? Här har vi en krispig grönt. Eller så bara låtsas vi att vi inte vet, så bara äter. Men ni kanske måste stå här och provsmaka hela. Min fru står här och bara... Ja. Det här vill vi ha med. Ja.
Då går vi så vi ligger på ett nästa. Du tror inte att vi tänker så här, för, ja det står vad det är, mm, det är bra. Ja, jag tänker inte alls. Det är så här jobbig situation. Nej, jag känner att jag skulle attackplugga lite. Varmt välkomna hit till lilla paradis som jag har fått idag. Jag heter Malin och jobbar som naturvägledare här på naturen Tåkern. Ibland är jag guide på ditt och åker iväg till Åberg som ligger där borta i horisonten. Mm. Ja, så. Jag älskar att berätta om det och samtidigt på ditt. Men jag tror att jag ror typ till Grekland eller något. Lite bättre väder. Så kameran skakar. Har du parkerat honom där? Ja. Anita får lite grann. Så. Ja. Bra, jag tänkte just det. Om du vill titta i. Ja, ser du den? Ja, den ser den. Den kliar sig. Och klappar. Jag vill gifta mig med dig. Ja. Thank you.